För så där 16 år sedan så skrev finansmannen Robert Weil en ganska märklig debattartikel i DN. Han tackade löntagarna för att de avstod löneutrymme så kapitalisterna skulle bli lite rikare. Och det där förutsåg han att det här är väl en fest som pågår nu, men den kommer att ta slut. Men icke, festen har bara fortsatt och fortsatt och fortsatt. Klyftorna växer och det är precis det vi ska tala om här idag. Theodor Kallifatides, författare, samhällsdebattör får man väl kalla det också. Elisabeth Tand Ringqvist, du var företagarrepresentant. Nu är du ordförande i Riskkapitalföreningen. Och lite annat smått och gott som åtminstone handlar väldigt mycket om kapital. Och Sven Hagströmer, finansman, industriman, profil. Duger det epitetet? Idag duger det. Det blir bra. Vi ser ju faktiskt då flera exempel på de här växande klyftorna, inte minst på aktie- och fastighetsmarknaden. Det talas om 1%, de allra rikaste som förser sig mer och mer. Godkänner ni beskrivningen och i så fall är ni bekymrade över sakernas tillstånd? Ja, jag tycker att beskrivningen är korrekt, i varje fall vad jag har läst. Jag är inte ekonom och så, men det jag har läst, det stämmer. Och bekymrad, det är jag fruktansvärt mycket. Därför att jag tror att om man bygger konsekvent på groteska orättvisor så kommer det att straffa sig på ett eller annat sätt. Men jag vill inte tala gärna i den stora skalan. Är du förvånad över att det inte redan nu har straffat sig mer? Ja, nej, men det straffar sig varje dag. Alltså, varför har vi så många unga människor som åker från Sverige någon annanstans för att bli terrorister? Varför har vi så många terroriströrelser runt om i världen? Det är uttryck för förtvivlan, fattigdom, brist på allt. Och jag menar inte att det där är de där superrikas fel. Jag menar inte det. Men alltså, orättvisan har... Men det är en konsekvens delvis absolut av hur det ser ut i världen. Ja, absolut. Sven, är det läge för ett nytt tack brev från... Får jag svara på första frågan först? Ja. Robert Weil känner jag väldigt väl. Vi har en del projekt tillsammans. Jag är högaktör för en kapitalist som bryr sig. Men dessvärre så har han fel. För att för 15 år sedan skrev det här, om du tittar på börsutvecklingen i Sverige till exempel, så har det varit bättre att ha statsobligationer än aktier. Så aktier har underperformat, och det är just han sa, kapitalisternas del och löntagarnas del. Så att historieskrivningen är lite felaktig där. Men ser på 100 år så har de som har riskerat och haft pengar i aktier fått ungefär 4% mer än de som har lånat ut pengar till staten. Och det är det som är så intressant, att det här med aktier och riskkapital, det är inte alltid det vinnarspel. Utan 15 års tid, när vi läser av det idag, så har det varit en förlorare att ta pengar på börsen. Så att precis när han skrev artikeln, han kunde inte ha skrivit en olämpligare. Men du godkänner beskrivningen att vi lever i en tid ändå då klyftorna växer och de som har kapital är väldigt gynnade. Ja, men samtidigt lever vi i en tid också där aldrig skapat så mycket välstånd. Alltså, den absoluta fattigdomen i världen har minskat kraftigt. Och framförallt genom Indien och Kinas framväxt. Hur vet man det? Det är FN. Ja, FN. Ja, men vad kan FN räkna? Jag menar, vad vet vi om hur det såg ut för 50 år eller 60 år i de afrikanska samhällena? Vi vet att marknadsekonomin har gjort att den absoluta fattigdomen och relativa fattigdomen i världen har minskat. Den har halverats från 36% av världens befolkning levde i fattigdom för 1990. Förra året så var det 18%. Det är fortfarande över nästan 1,5 miljard människor. Men det visar att övergången till faktiskt marknadsekonomi och kapitalistiska system har löst många av de frågor. Fri handel och annat som marknadsekonomin står för. Så det är inte det som har skapat spänningar i världen. Det är inte Sida som har fått Indien och Kina att växa. Utan de har skrivit om regelverket och då plötsligt börjar det hända saker. Och det ena är världens största demokrati och det andra är en enpartistat. Men var och en på sitt sätt har vuxit enormt mycket och skapat väldigt mycket. Men det är det jag menar när jag säger att man inte kan lösa ekonomiska problem genom att diskutera ekonomi. Därför att ni förbiser båda två, ni förbiser alla andra problem som den väg har fört med sig. Vi är på väg att dränka oss i miljöförstörelse. Vi är på väg att förstöra all kulturliv. Och varför talar om världen? Titta i Sverige. Ja, men jag åkte igår Gotlandsbåten hit. Där säljer man lite böcker. Det var
30 böcker framme, inte en enda var någonting av, som på något som jag sett hade något med seriös litteratur att göra. Det var underhållningslitteratur. Och jag tänkte, hur blev det här landet så fort ett land av analfabeter som inte längre liksom kan läsa en bok? Det är för sig ett intressant ämne, men det kanske leder lite långt från det vi ska diskutera. Nej, det är inte det. Utan jag menar att allt det här följer av att koncentrationen på ekonomiska lösningar och bara ekonomiska den lösningar. Den utveckling ni beskriver, att många fått det bättre i världen, är en ofrånkomlig konsekvens av det, att en liten klick blir väldigt, väldigt rik. Nej, nu hade ju oljebaronerna förr i världen, alltså i USA till exempel. De hittade olja, sen blev de rika. Men vad jag menar är att jag tycker vi ska titta hur har de här pengarna tillkommit. Har du haft monopol på cement i Grekland och är blivit jätterik, då är man inte ens kapitalist, tycker jag. Utan det där, att man ser de här killarna i Silicon Valley som har skakat Google, Apple och så vidare. De har min största högaktning, för de har levererat värde till kunderna och även till sina aktieägare. Så att om det är under konkurrens, de har tillfört någonting som entreprenörer, då är de värda all aktning. Men det är så, entreprenörer tjänar ju alltid pengar på temporära monopol, och det är ju också vad Google har byggt upp. Ja, det är ju deras affärsidé. Du sa alltid Stenbeck till exempel. Och så är det ju ingen stat som har gjort det. Nej, absolut inte. Det är en stor skillnad. Men det är klart att staten, och nu tillbaka till det som handlade om frågan om miljöförstöring och annat. Det är att entreprenörer rör sig alltid snabbare än vad stater gör. Och det tror jag är en väldigt stor utmaning just idag, där entreprenörskapet är helt globalt. Företagen är helt globala, men nationerna är nationella. Därför är det, och de regleringar som finns nationellt eller internationellt, de är helt tandlösa. Sverige är ju på många områden väldigt duktiga på och bra på att följa miljöregler, social hänsyn och annat. Så sannolikt borde det vara så att Sveriges relativa konkurrens i framtiden kommer öka, därför att andra länder har Elisabeth, en mycket tunnare lagstiftning. Fungerar den här nersippringsteorin? Det vill säga tesen att om man låter ett antal människor bli väldigt rika, så konsumerar och investerar de på ett sätt att det kommer alla till del. Det finns ekonomer som tycker att det är en ledande tes. Jag tycker inte det. Min ekonomiska botten handlar om att det är viktigast att ha en medelklass som växer. Och det är det som man har sett när det sker i Asien. När man har en stark medelklass, så skapar man också ett starkare entreprenörskap. Man skapar ett starkare samhälle. Fler kan göra den sociala mobiliteten. Och är det någonting som marknadsekonomin, om den misslyckas, om man tycker att det kapitalistiska systemet inte känns relevant, det är när man inte har social mobilitet, när marknadsekonomin inte levererar tillräckligt mycket välfärd, då, och när man inte tycker att det är genomsnitt, det är åtminstone schyssta regler. Om de tre sakerna är inte uppfyllda, då vänder sig människor mot kapitalism och marknadsekonomi. Det jag tycker är konstigt, att man låter alla problem försvinna i någon slags global liksom uppgång. Men varför inte titta på närmare håll, jämföra så att säga det som händer i Rinkeby och det som händer i Östermalm, jämföra skolorna där och skolorna där, jämföra livsmiljö där och livsmiljö där, och då kan man extrahera vidare till världen. Nu försvinner man ut i luften och så säger man, ja, det blev bättre i Kina, det blev bättre i Afrika. Just, men kineserna kan inte längre andas, herregud. Vi måste gå omkring med masker, och japaner och andra. Och sen rätt vad det är som bryter ut en så där olika, och så försvinner en miljon människor. Men visst är det då märkligt att svenska konsumenter, de väljer att handla alla sina produkter från Kina för att de tycker att de svenska är för dyra, vilket har drivit ut all produktion från Sverige på grund av att arbetskostnaden är hög, regleringarna är svåra. Det blir ju som en väldigt, det är en väldigt märklig effekt, och där har ju på något sätt människor, framförallt i Europa, olika mentala konton. Som gör att vi tillåter den här typen av miljöförstöring när vi köper från det ena landet, men inte i vårt eget land. Men det är det jag försöker säga, att när vi kan inkludera de sakerna i de priser vi betalar globalt, då kommer det också vara länder som bryr sig om miljö, om kultur och annat, som faktiskt också kommer att vara framgångsrika. Alltså, jag håller med dig om det med skolorna, som jag tycker är förfärligt. Vi har ett parti som har haft en enda fråga på sin agenda, och det är vårt skolsystem. Och resultatet vet vi alla, så nu får vi se om den här regeringen kan göra det bättre. Men att det är som skillnad på skolorna. Jag har rätt stor erfarenhet av Tensta gymnasium, där jag härjar lite grann.
och även i Rinkeby. Mm. Och där har du socioekonomiska tillägg. Förutom din skolpeng så får du betalt i skolan för när man är i mer besvärliga delar av vårt land. Och det är den första förutsättningen och den första reformen jag skulle vilja ha för skolan är att läxläsningen ingår i skoldagen. För att sen så kommer ungarna hem och ska läsa läxor och det är enormt beroende om du har en akademikerfamilj som sparkar ungarna i baken eller en nyinvandrad somalier som inte ens kan svenska. Utan där sker den stora utgallringen vid läxläsningen. Men det är också en missuppfattning. Det är mycket vanligt att analfabeter som kommer hit som analfabeter är de som driver sina barn hårdare än någon annan. Theodor, vad tycker du konkret att man borde göra för att minska de växande klyftorna? Ja, ekonomin måste bli också en politisk fråga, en fråga om politik. Och vad ska politikerna göra? Ja, sätta gränser. Alltså ha någon strävan efter jämlika samhällen, därför då är de enda samhällen som i längden kommer att klara sig. Samhällen där man bygger systematiskt orättvisan in kommer att gå under. Så om kapitalisterna inte själva klarar detta utan klyftorna fortsätter växa, den här enprocentarna blir bara rikare och rikare, då måste politikerna till slut reglera. Är det korrekt beskrivning? Om enprocentarna växer, det kan inte vara det viktigaste. Alltså, i Sverige har genomsnittsinkomsten ökat 5 000 kronor när man tar bort alla prisförändringar. Det har gjort att vi fått en starkare medelklass de senaste 15 åren i Sverige. Och det måste vara det som ett samhälle mår bäst av, för då minskar klyftorna. Det är när människor får jobb. Så jag tycker, alltså, om de 1% blir rikare, det är en typ av problem. Det kan möjligen skapa en viss typ av debatt och en känsla av orättvisa. Men det viktigaste är ju att människor har jobb och inte har utanförskap. Och där har vi ju inte, lyckats knäcka det varken i Sverige eller någon annanstans i Europa. Hur vi ska skapa. Men frågan är att alltså, de rika delar ju inte med sig önskvärd utsträckning. Och då måste man kanske reglera på något sätt. Eller? Lite här, vem har skapat de här klyftorna i Sverige idag? Och det är staten som har skapat dem. Det är Riksbanken som har skapat dem. Genom den penningpolitik vi har haft, den lågräntepolitik vi har haft. Vi har idag deflation i princip på varumarknaden. Mm. Den som heter konsumentprisindex som man sätter löner efter. Sen har vi mycket stark prisuppgång på tillgångar som aktier och bostäder. Alltså, och för ungdomar idag att komma in på bostadsmarknaden är i princip omöjligt. Mm. Och det visar bara att vi har ett enormt experiment på världsnivå med en ny typ av ekonomisk politik som vi aldrig gjort. Ingen vet hur det här kommer sluta. Och när det small här för snart 10 år sedan, då berodde det på att skuldsättningen hos framförallt hushållen var för stor. Och vad gör man idag? Jo, man uppmuntrar skuldsättningen ännu mer i och med att inte ha några räntor alls och spararna betalar kalaset. Men idag får du betala pengar och att ha pengarna på banken. Mm. Och det tror jag är att be om jättestora problem, för vi måste få ordning på vår ekonomi. Och så att politiker och Riksbank skulle kunna agera helt annorlunda och därmed krympa klyftorna. Jag skriver inte under att vi har ökade klyftor. Jo, de har ju inte ökat. Jo, de har ökat jättemycket. De högsta procenten har möjligen blivit rikare. Alla villägare bostadsrätter. Har de inte gått ifrån de som inte har, de som bor i hyresvåningar? Skämtar du? Titta på lönerna. Det är lika många som har... Reallönerna har ökat. De har mer pengar kvar i plånboken. Svenskarna mår bättre. Relativfattigdomen som har ökat, det är relativfattigdomen. Vilket beror på att vi har 50 000 fler studenter. Vi har 300 000 fler pensionärer. Och eftersom vår snittinkomst har ökat så mycket under de senaste åren, så har också antalet som har blivit under snittinkomst blivit fler. Men det absoluta antalet som har blivit fattiga i Sverige har blivit mindre. Så klyftorna har inte ökat på det sätt som beskrivet. Trots att beskrivningen att aktier och fastigheter har gjort en viss klick svenskar ohyggligt mycket rikare. Ta oss som bor i Stockholm. Jag säger att den procenten blir rika. Men klyftorna i Sverige som ni pratar om, har du någonsin varit fattig? Vet du vad du talar om? Vad är det den relativa fattigdomen och den absoluta fattigdomen? Har vi inte haft fattigdomen? Nej, vet jag inte. Nej, alltså, fattigdomen är den största förnedringen som en människa utsätts för. Men det handlar om vi har ökade klyftor eller inte. Det räcker inte att veta det statistiskt.
Du måste också se det på något sätt. Men Theodor, jag måste få debattera en fattigdom även att ha upplevt absolut. Den. Men du fixar den. Du säger det relativa, den absoluta. Som om du förnedring är detsamma. Antingen du är lite fattig eller mycket fattig. Jag tycker fortfarande hemskt att det är en andel av Sveriges befolkning som lever i fattigdom. Men att jag skriver inte under på beskrivningen att klyftorna har ökat. Det räcker för mig om det är en liten del. Det räcker för mig för att betrakta detta samhälle som orättvist. Men den är mindre än den var tidigare. Det är fortfarande ett problem. Så du godkänner egentligen inte själva temat för hela den här diskussionen? Nej, jag skriver inte under på den. Nej, inte på 10% Om 2% är fattiga så är det fel på de 98%. Det låter ju lite konstigt. Men det som har skett också, skillnaden mellan stad och land. Jag vill rimlighet. Ja. Elisabeth, du representerar ju numera riskkapitalisterna, varav en del då har blivit miljardärer. Ja, miljonär i alla fall. Nej, miljardärer. Faktiskt. Och då ställer jag den enkla frågan, är det en rimlig ersättning? Alltså, man kan aldrig prata om vad som är rimligt. Jo, jag pratar om rimligt nu. Nej, därför att vad entreprenörers avkastning är, jag kan inte bedöma om det är rimligt eller inte. Mm. Jag kan inte bedöma om det är rimligt att man ska få sälja spel till barn och sen sälja sitt bolag och få bli miljardär. Jag kan inte bedöma om man ska investera i en viss typ av fastigheter eller bit av land, att ta den risken och sen när man säljer det så är det. Därför att det är många som tycker att det är just själva nivån. Jag hade Gabriel Urwitz här när det stormade som mest och Skatteverket var ute efter riskkapitalisterna, och då sa jag, är inte problemet att en del av vi tjänar helt enkelt för mycket pengar? Det finns i omvärlden, accepterar inte riktigt det. Vad säger du, Sven? Jo, men jag inledningsvis sa jag att de här som har skapat då välstånd, skapat kundupplevelser och alltihop, de entreprenörer är värda. Men det är till och med vård och skola. Men där, det är ungefär som när det gäller religion, att antingen är man ateist eller också är man troende. Jag är agnostiker, och det är samma sak här, att borgerligheten, de tror att blir allting privatiserat, då löser vi det. Andra sidan säger att blir allting publikt, så löser vi det. Mm. Och det är inte utförande frågan vi pratar om. Det är att leverera, att du levererar kvalitet. Får du en Volvo med 3 hjul, då lämnar du tillbaka den, så får du 4 hjul. Men här i vården och i skolan sköter man sig inte. Då händer ingenting. Du sa till det helt och med. Och det är åt helvete där. De är lika stora dogmatiker på varsin sida. Istället för att ta tag i att utföra... Staten måste vara jätteduktig på att ställa krav. Och nya Karolinska sjukhuset här. Du nämnde tidigare här att Robert Weil var en av de få kapitalister som brydde sig. Ja. Varför är det inte fler kapitalister som vill delta i samhällsbygget på ett konstruktivt sätt? Hur kommer det sig att... diskuterar ni som har x100 miljoner, diskuterar ni någonsin på vilket sätt ni kan bidra till samhället och hjälpa till? Jo, men jag tror att nu ska alla heta filantroper och så vidare. Jag tycker det låter... Och man ska ge tillbaka till samhället. Jag säger, jag har inte stulit någonting av samhället, så jag behöver inte ge tillbaka någonting. Men jag tycker att entreprenörerna har en plats som sociala entreprenörer, som kulturella entreprenörer. Och till exempel det du la fram igår, den här utredningen med föräldraförsäkringen. Och att man skulle då kunna dela med sig av föräldrar till en tredje part. Och jag tänkte, vem fan kom på det här? Vilken smartskalle. Och klart, då var det inte någon sån politiker, någon sån statlig utredare. Det var du som kom på det. Det måste krävas en entreprenör för att hitta på en sån lösning. Den är helt unik i hela världen. Jag tycker inte att man ska diskutera i dessa termer. Alltså att först får man hur mycket makt som helst och sen kommer staten in och försöker begränsa det. Utan jag tycker att det första vägen du antyder, nämligen ett kriterium om rimlighet, är mycket, mycket effektivare. Varför kan vi inte diskutera rimligheten när vi diskuterar rimligheten i allt annat? Det är ju rimliga överväganden som gör att du får så mycket betalt och jag tjänar så mycket och läkare tjänar så mycket. Vi har kriterier på någons arbete. Förlåt. Och det här är också ett arbete, att vara riskkapitalist eller att tjäna pengar, det är också ett arbete. Hur mycket det arbetet ska premieras i förhållande till alla andra arbeten? Varför kan vi inte ställa den frågan? Mm. Men tycker du att det är omöjligt att kapitalägarna de sista 115 åren har fått 4% mer än om de har lånat ut pengar till staten? Tycker du att det är omöjligt? Då diskuterar Sven på det sättet, därför att jag är inte ekonom. Nej, men det här är bara sanningen. Nej, men jag vet inte vad som är sanningen. Men tjänar folk extremt mycket på skitsaker, då är det något fel. Då finns det ingen konkurrens.
Och då är det förutsättningar. Det är politikerna som ska ange förutsättningar. Politikerna ska ställa krav och ha ett regelverk. Och det har man inte skött när det gäller vård och skola. Men jag trodde att utgångspunkten står ju här att 1% av mänskligheten äger, vad är det, äger 10% av samhället. Mer. Och det är det problemet vi diskuterar. Och jag tycker att om man har en sådär svulst, och jag vill inte gärna tala om världen, för världen är ogripbar, men om man har en sådär svulst i en samhällskropp, så kommer det förr eller senare att bli malign. Det kommer att läcka. Olyckskorparna nu talar ju om riskerna för upplopp, revolutioner, Wall Street-rörelser som expanderar och så vidare. Men de grundar sig i att människor inte har arbete. Och då måste man gå tillbaka till vad som skapar arbete. Är det inte också en del att man upplever väldiga orättvisor? Nej, ja, orättvisor upplever man när man inte har social mobilitet, när man känner att man känner sig utanför. Mm. Det skapar en enorm upplevelse. Och det är också det som skapar, förutom de krig som finns, som uppenbarligen skapar stora flyktingströmmar, så är det också en hopplöshet i den verksamhet eller den situation jag är i, så kommer jag inte därifrån. Och då är människor beredda att ta stora risker för att ta sig. Men jag nämnde i de förutsättningar ni fick inför den här diskussionen, nämnde jag ju bland annat senaste undersökningen som visar att USA topp 500 företagen, där tjänar vd:arna 350 gånger en snittanställd. Att inte det här gänget med direktörer sätter sig ner och säger, fan grabbar, så här kan vi ju inte ha det. Det här är ju bara löjligt. Nej. Varför sker inte en sån självsanering, självinsikt? Nej, men jag tycker inte det ska ske så. Då är det ju något fel på systemet. Ja, att de sitter, det är klart för att, i Sverige har vi farfarsprincipen, då ägare, då styrelser och verkställande ledning. I USA ser verkställande ledning. Själva Sven reagerar, det är det jag är ute efter. Ja, jag vet. Oavsett om omvärlden är oförmögen att göra någonting åt det. Det är samma som fotbollsspelare. De har ingen självsanering att helt plötsligt de trissar sina löner mer och mer. Men de som ska reagera, det är ju aktieägarna. Man kanske möjligen kan ställa högre krav på en välutbildad företagsledare. Absolut, men det är också det att vi har så mycket anonymt ägande. Vi stoppar in alla våra sparade pengar i fonder som inte har något. Men om vi håller oss till de här vd:arna där borta med 350 gånger mer, att inte de själva säger att det är för mycket. De gör inte det. Nej, det gör ingen någonsin. Ja, men då kan jag glädja mig att i Sverige är det 50 gånger. Ja. Så att det är en annan nivå. Men kan du tala med om Sven att det är lite fascinerande över att det är helt rimligt att jag tjänar 40 miljoner dollar om året? Men där är jag ju troende. Jag är inte agnostiker när det gäller marknadsekonomi. Jag tror stenhårt på att det är den bästa vetenskapen som finns. Men du var inne på något som är väldigt spännande, Theodor. Alltså med IS till exempel. Det är bara från ankalarv. Jo, jag kallar det för det. Ja, man lägger stålarna i ett valv. Vad ska de ha dem till? Svar, om jag får komma med det. Jo, de har skapat ett antal företag på världsbasis och levererat kundnytta. Och kunderna är väldigt nöjda med dem. Och de är inte monopolister som har fått monopol. Nej. Av staten till det, utifrån det ser i vissa stater. Och man kan gå på en internationell konferens och så tittar jag alltid på de här gubbarna som är 98%. Vad gör de? Var har de fått sina pengar ifrån? Ja, då är det någon sån här cementfabrik någonstans i Afrika och så vidare, där de här gubbarna har sina egna monopol. Istället för Google och Alma, som är i konkurrens. När Apple slår fingrarna av Microsoft, det kallar jag riktigt tuff konkurrens. Jag köper allt det här som är skälen till förmögenhetsuppbyggnaden. Vad jag säger är att det vore ju väl görande om en person som blir erbjuden 200 miljoner säger att tack, men det räcker nog med 50. Ja, lycka till, säger jag. Men det är ju så att och vi pratade tidigare där ute om detta, att det bildas kulturer där denna tanke inte ryms. Alltså, om du har 12 grabbar som ska känna den ena mer än den andra, så blir inte frågan aktuell. Och det är den miljö man ska. Det andra är, och jag menar på allvar, det är ju att om du försvagar systematiskt kulturen i ett land, så får du den här sorten som sitter där till slut. Hörrni, vi ska sy ihop den här säcken nu. Att man ska satsa pengarna på försvaret eller på kulturen. Mm. På kulturen, så. Annars har vi ingenting att försvara. Ja. Vi ska sy ihop den här säcken nu lite elegant. Var kommer den här utvecklingen att sluta? Vad tror du, Theodor? Jag tror att om vi inte besinnar oss, så kommer denna jord till slut inte att klara sig. Alltså, vi kommer att förgifta oss, alla våra hav, allting. B, så kommer vi att se enorma massrörelser i form av upplopp. Inte revolutioner, ingen kan organisera längre. Mm.
tillräckligt bra en revolution. Men upplopp, och vi kommer att se många sådana. Våldsspiral och så vidare. Ja, allt det där. ISIS och allt möjligt. Mm. För allt det här har att göra med att världen är ojämlik. Alldeles för groteskt ojämlik. Mm. Vad tror du, Elisabeth? Jag tror att det kommer att ställa enormt stora krav på politiker att se till att man reglerar de delar som man behöver göra. Jag menar, utgångspunkten för vår diskussion är att vi är ett välfärdsland som Sverige där vi bör lägga pengar på kultur och ha ett gemensamt kit som håller ihop ett land. Och det kommer kan att fortsätta vara viktigt. Kan du nämna någon konkret reglering som skulle vara bra? Nej, jag ska inte göra det nu, men det kommer att vara så att skolor, sjukvård och annat, att man har en sån reglering och uppföljning av det som vi som konsumenter ska uppleva och det som staten köper. Mm. För annars så blir det vissa, har det skett förmögenhetsöverföringar som inte har varit riktiga därför att politikerna inte har förstått eller hängt med. Mm. Är det politikerna som ska fixa det, Sven? Från kapitalisterna själva kan vi inte förvänta oss så mycket. Lycka till, så vi väntar. Men de här dyrarna, de beräknade direktörerna som tjänar massa pengar. Mm. Varför har de fått sina jobb? Jo, för att de är väldigt duktiga på att förhandla. Och då den förhandlingen ingår att förhandla sin egen lön. Mm. Utan det är de som betalar den. Det är där felet ligger. Mm. Någon vd ska stå inför dig i rättarting. Men det är den som har betalat den här vd-lönen. Det är där felet ligger. Det är ju svensk näringsliv åtminstone att den som pröjsar en lön i ett läge får samma lön i ett annat läge. Jo, men då är systemet felaktigt. Ja. Men vad jag menar bara att och regleringar se till att marknadsekonomin fungerar. Ja, det är det som är A och O. Mm. Och jag tror också att får det såna här slitningar i samhället som jag pratar om, outsiders och insiders, där de som sitter på tillgångar bara drar iväg för de som är tillgångslösa, det skapar enorma spänningar. Och du nämnde också IS här till exempel. IS ska ju inte bekämpas med vapen i Syrien, utan det är här. De ska inte ha någon anledning att åka från Sverige till Syrien eller någon annanstans. För att de ska få bra jobb och bli alltså bra medborgare i det här landet. Och utbildning och demokratisk input. Det är en prisventil som vi har, ett samhälle som inte riktigt fungerar. Och det är det som för mig som entreprenör så blir jag, tycker jag, ohyggligt spännande att se de här mekanismerna. Vad kan man göra som entreprenör? Va? Sven, Elisabeth, Theodor, tack för ett konstruktivt bidrag till en av vår tids absolut mest intressanta frågor, nämligen de växande klyftorna. Jag kan försäkra en sak, det är inte sista gången vi pratar om detta. Tack för att ni var med och lyssnade och tittade.